Med temaveckorna Globala Karlstad 7-22 oktober så vill Karlstad kommun tillsammans med biståndsmyndigheten SIDA inspirera människor att agera lokalt för att påverka globalt. I Mitt i City-gallerian så arrangerades den 20 oktober bland annat en modevisning där kända Karlstad-profiler visade upp ekologiska och Fairtrade-märkta kläder. Ja, hur kändes det där? Ja, men det var jätteroligt. Min första modevisning. Ingrid, din första modevisning. Hur tyckte du det kändes? Bra. Ja, det var bra. Det var också bra med kul kläder, kul gäng och att jag blev uppmärksammat med Fairtrade och så här. Det känns ju skitbra nu. Så, ja. Tänker du ofta på det själv eller när du handlar? Ja, det gör jag. Försöker, inte alla matval, men det handlar mat framför allt. Inte så mycket kläder faktiskt. Det, ja, det, är, alltså precis, det är en prisfråga också. Men man försöker verkligen att tänka på det. Ja, det kändes pirrigt givetvis, men när man väl kom upp så kändes det jättekul. Många människor är också. Ja, det var mer än vad jag trodde. Det var tur att du såg det innan. Och det är första gången du har varit gått modevisning eller? Nej, jag har faktiskt gjort det några gånger tidigare när jag var yngre. Men det kommer man ju knappt ihåg. Och varför är det här så viktigt då med Fairtrade och ekologiskt? Det är viktigt för att öka kunskapen och sen också tala om att man kan göra något litet i sin egen vardag. Och här handlar det om kläder och jag älskar ju second hand och vintage. Så det här är ju enkelt för mig att upplysa om att det här funkar. Varför är det viktigt att ha såna här kläder som är Fairtrade-märkta? Det är ju viktigt för både miljön och alltså hela produktionen och ja. Hur ser ni att försäljningen går då? Jag tycker att det går bra. Det är mer och mer tänk åt det hållet faktiskt. Är det. Vad är inne nu då i form av mode och så? Alltså det är ju väldigt mycket olika märken och det roliga är att de stora märkena som Minner och Dine till exempel som ligger högt nu i ja, modet inom barnkläder, de kör ju helt ekologiskt och även Fairtrade och godsmärkt. Men det är många som efterfrågar detta, eller? Ja, det är det faktiskt. Det blir mer och mer och särskilt för de yngre föräldrarna. Globala Karlstad är vi på här och en modevisning bland annat och mycket, mycket mer. Vad är detta? Ja, det här är jättekul. Det här är ett exempel på Globala Karlstad som en samarbetspartner till SIDA som en global kommun där vi jobbar med tillsammans med olika kommuner i landet för att lyfta de globala frågorna och skapa engagemang kring dem på lokala arenor. Och just den här dagen har varit ett jättebra exempel på hur vi till exempel står här och visar film till exempel om hur textilproduktionen i Bangladesh ser ut, hur det har kunnat bli mer hållbart miljömässigt med hjälp av svenskt bistånd. Och då kan du både få det perspektivet och så får du samtidigt titta på en modevisning där man har tagit ner det till hur kan vi tänka kring hållbarhet i kläder med Fairtrade-märkning och återanvändning. Så att, det är ett jättebra exempel på där Karlstad kommun hjälper till att ta de globala frågorna och bryta ner dem till lokal nivå. Men vad kan man göra här då? Karlstad är ju en liten stad, vi är få människor här. Vad hjälper det? Jag har blivit jätteimponerad. Det görs väldigt mycket bra i Karlstad. Mycket bra satsningar på miljö- och energibesparingsprojekt. Och det finns ett otroligt engagemang i kommunen. Det finns många, många bra initiativ. Och jag tror många gånger är det lättare kanske i en mindre kommun att nå ut till medborgarna och verkligen skapa förändring. Så att personligen har jag blivit jättepositivt. Jag ska inte säga överraskad, berörd och tycker att det var jättekul att vara där och se det otroliga engagemang som finns här i kommunen. Så det är en Karlstad kommun en jätteviktig och bra samarbetspartner SIDA i det här arbetet att öka kunskapen om hur man kan engagera sig för en global, rättvis, hållbar utveckling och kunskapen om de 17 globala målen som vi tillsammans ska uppnå till 2030. Hur går arbetet med en hållbar värld då? Ja, det är bra. Vi har ju 13 år på oss att nå de här globala målen. På vissa mål, det är mål som handlar om att avskaffa egentligen extrem fattigdom, ta bort orättvis ojämlikhet och lösa den här klimatkrisen. Man kan väl säga att vissa mål går det bättre med, andra går det sämre. Och tittar man på Sverige som aktör internationellt så ligger vi väldigt bra till. Vi ska säga nästan bäst i klassen på många sätt, men vi har också ett väldigt stort nationellt arbete att göra på hemmaplan. Det sker mycket i kommuner, men det här är ingenting som regeringen och bara vi på statliga myndigheter kan genomföra. Så det är jätteviktigt att ha kommuner och olika organisationer med i det arbetet. För i slutändan är det också alla vi medborgare som ser till i vad är det för val jag gör i vardagen som bidrar till mindre använda resurser och mer hållbar hantering av olika saker som vi behöver ta hänsyn till i världen.